Samma med Marlene och mitt hon får korven. Det är ständigt varmt och trevligt. Men nu ska man ha en viss respekt för en kvinnas frihet nu. Vet ni, alltså det som stadgar oss, nu vet vi. Klart, det är ömsesidigt. I stund det var lite lugnt på spelningsfronten. Jag var på det här Pixnet och en vän då, så det är så att, ja. Ju den här medaljongen och jag hade det här var nykter i en halvtimme. Så det var ju för här då. Bra, jag är glad till havan. Jag skådde på Anne Millan och att jag tog han och skådde om med guld, men det är nog billigan. Rock'n'rollens språk är gitarr, bas och trombor och dutti. Just dutti. Det var nog, ja nej. Jag blev vara färdig med det. Ja, det bor ju inte ens i Vörå. Vet du vem som bor i Vörå? Vi! Ja. Mänin! Han är elak! Mänin. Ta du Eva. Alkoholfri öl. Jag hör det öl. Ja. Vad är det du säger för dig? Alkoholfri. Alkohol kände jag till. Vad är fri? Vart är det för? Vem satan har gjort det och varför sitter han inte i finkor? Du som glädjelöst. Öl smakar väl gott? Ja. Men vad satan, vad ska den hit på till nästa alltså? Bilar utan bensin? Alkoholfri öl? Då du vill vara fejt med 90 fyllor. Det var en sån där Rockabilly Classics radio från Amerika. Mer old school. Männen är hårdast. Absolut. Männen är med. Någonting för tätt inte ana ström i det väl? Nej. Du pissar väl på Valpojtjen och varenda morgon? Så det är satan, ja. Ja. Sina lite blek ut nu måste. Nej, så jag ser allt ut och jag är hård. Du ser lite rädd ut. Jag är inte rädd, ja. Mänin. Det var något i det ena. Kände inte ens. Mänin. Det är bara sånt att Marlene knipa till. Ser du mänin här? Kom nu, lite kom nu. Längsidan. Längsidan. Ja. Rakt ut, kort och kraftig sidan var... Hur skulle jag få ta hem det här Fredrik och prova med... Ja... Vi behöver nämna namn, men jag kan behöva ta hem. Alla möjliga eventualiteter. Okej, han är bäst på knappt namn, men om vi ska i det här gänget tala om matematiken så sa att han måste nog ställa sig första ledig. Ja, förbanna. Mänin. Förstår du vad jag talar om, Fredrik? Du kan kalla mig papp.